Nu ska vi faktiskt gå till reklam. Oh, nej. Vad säger du? Nej, jag gillar inte reklam. Ja, vi ska ta en kort paus i alla fall. Nej. Och när vi kommer tillbaka... Nej. Nej, jag gillar inte. Nej, men håll fortsätt. På. Nej, men fortsätt. Jag vill prata om min barndom. Kom igen nu. Nej. Men. Jo, kom igen. Nej, kom igen. Men märk dig. Behöver du hjälp? Ja. Hoppa in. Det verkar som vi har klarat oss. Det är lugnt. Jag löser det här. Vi får gå till reklam! Enrique, skärp dig! Sluta nu!